Logistri har vi här satt jag en tvåa på. Här kommer det siffran den 27 februari. Jag satt en tvåa den 13 december. Då var vi alltså här borta. Jag tror på fortsatta nedgångar, sa jag då. Men samtidigt skulle 100 kronor visa sig suga upp säljtrycket, kommer jag tolka det positivt. Så blev det inte. Utan aktien behövde ytterligare ner. Men vid 95 kronor här nere så ser vi att köparen åtminstone försöker att suga upp säljtrycket som vi ser då. Och det har då resulterat i ny högre pivottopp. Och är det nu så att vi får nya högre pivot, eller nya högre lägsta ska jag säga, så kommer jag tolka det positivt och tro att det skapar förutsättningar för en uppgång i första hand mot tidigare toppar och primärtrenden. Jag har höjt den, men inte mer än till neutral med ett minustecken, eller tre med ett minustecken efter. Men det är i alla fall bättre än vad jag, mer positiv än vad jag var förra gången.